God kväll. Tänkte jag ska dokumentera mitt ramptest. Det är 4 veckor sedan sist. Har varit en sväng på GC. På GC var det inte superbra känsla, men ett ramptest är ett ramptest. Så jag tänkte att den här ska få gasa lite grann. Och se vad det händer. Det här är ett litet cykelrum. Tax Neo kommer att köra via Trainer Road. Så det är väl lite så jag kommer att köra idag. Ska bli i skräckblandad förtjusning. Så är det ju med ett ramptest. För det är lätt tills det blir svårt. Och det sista 2-3 minuterna är ju hemsk. Men ja, hel dag med lite lek med barn först. Sen jobb. Nu är klockan 20.30. Och byta om oss och sen värma upp och ladda djävulen. Det blir bra. Mina teams har också kört idag, så det blir, jag tror alla gjorde en bra förbättring, så nu är det, ska se vad jag kan hitta på. Snyggt, ses på stan. Det är inte alla kanske som vet vad ett ramptest är, men i cykling pratar man väldigt mycket FTP, Functional Threshold Power. Normalaste sättet att testa FTP, det är att köra en 20 på så hög tröskel du kan. Alltså egentligen allt vad du kan en 20 liksom, och se vad du har för testvärde, för det ska motsvara en timmes allt vad du kan cykling mer eller mindre. Men ramptest innebär man kör en liten uppvärmning, sen startar man Trainer Road som jag använder. Vi startar på mig på 150 watt. Sen ökar den för varje minut, ökar den med 20 watt. Ända tills man inte klarar med mer. Så det går liksom aldrig att cykla ut, utan man kör tills man inte klarar med mer. Kändes kanon, som det brukar göra. Sista 2 minuterna. Åh gud, det är så jobbigt. Den här gången kändes det full kontroll tills det var 1,5 kvar. Lite besviken att det inte kom ut sista rampen, men tappade 4 watt emot förra gången jag körde testet. Så det är liksom dagsform, ska jag säga. Jag hade väl hoppats att jag skulle kunna ta tillbaks 4 watt, men jag tappade 4 istället. Är som det. Man är ju knäpp, man tycker ju det här är roligt. Så det är väl liksom, jag tror det är bra som är att man är lite knäpp. Men det är gjort för den här gången. Nu hoppas jag på en lite lugnare dag imorgon. Intervaller på torsdag. Hoppas man kan cykla ute på lördag, söndag. Det är ju, jag försöker cykla ute varje helg. Sen är det ju mer is det blir, desto större chansen att man är ute. Så att, får vi se, kommer ju 2 decimeter snö nu. Igår typ. Ska komma 2 decimeter imorgon. Så bara riktigt med snö och inte is, så funkar ju det också. Men tack för idag. Peace.